Idag startar vaccineringen mot covid-19 i Sverige. 2020 har varit ett prövningens år. Coronaviruset har påverkat oss som land och som människor. Många har gått bort. Ännu fler har mist en kär vän, en familjemedlem eller kollega. Människor har blivit arbetslösa och många har sett sina livsverk försvinna i spåren av de ekonomiska konsekvenserna av pandemin. Personalen inom sjukvården och omsorgen har arbetat hårt och länge. Ett ljus i det här mörkret är vaccinet. För ett år sedan var covid-19 okänt. Och idag påbörjas alltså vaccineringen mot covid-19 i Sverige och i EU. Det är ett gott betyg till vetenskapen och till mänskligheten. I ett första skede så vaccineras äldre, personer i riskgrupper och vård- och omsorgspersonal. Vaccinet ska nå ut till alla hörn av vårt land. Till storstäder och byar, villor och höghus, nord, syd, öst och väst. Vaccinationen kommer dessutom att vara avgiftsfritt för den enskilde. Ingen ska behöva avstå från den trygghet som vaccinen ger för att pengar saknas. Vaccinet är som sagt ett ljus i mörkret. Men det innebär inte att faran är över. Utan vi måste fortsätta att följa myndigheternas rekommendationer. Såsom att hålla avstånd, tvätta händerna. Vi måste hålla i och hålla ut lite till. Fick vaccinet Gun-Britt Jonsson på boendet i Mjölby var det som fick boendet. Det fick sitt första vaccindos av sjuksköterskan Ann-Louise Broberg. Där då såg det ut så här i vår direktsändning. 91-åriga Gun-Britt Jonsson. Så där, är du beredd Gun-Britt? Mm. Är du beredd? Ja. Då sticker det till nu. Så kan du spänna lite. Så. Kändes inget. Nu var det klart. Kändes ingenting. Nu kan det ju bli lite sveda eller så där just in i konsticket. Gun-Britt Jonsson, alltså, det kändes ingenting, hörde vi henne säga där när hon fick som första svensk vaccindosen då mot covid-19. Gun-Britt Jonsson, 91 år är hon och bor på äldreboendet Boken i Mjölby. Och det var sjuksköterskan Ann-Louise Broberg där som gav henne sticket i armen. Och vi har med oss också Rickard Bergström igen, Sveriges vaccinsamordnare. Du var med oss också och följde det här i morse och är med oss nu i den här sändningen också. Ja, vad var din första tanke när du såg och hörde om första svensken som fick vaccinet där? Jag tror vi väl alla blir rörda, blir lite emotionella faktiskt. Det var en rätt stor sak det här. Och så framförallt när hon sa också att det inte kändes alls. Det var ju skönt att höra. Berätta om samordningen. Det är de äldre just som får vaccinet i första hand nu, eller hur? Ja, det är den första prioriterade gruppen är just äldre som bor på äldreboenden. Och sen vet jag att det är någon region som av praktiska skäl faktiskt kommer att vaccinera äldre som ligger inne på sjukhus av andra skäl. Det var mer praktiskt så. Men de kommande veckorna så kommer prioriteringen att följa just de riktlinjerna att de äldre som bor på äldreboenden, det är de som jobbar där och det är eventuella anhöriga som också bor där eller som kanske kommer på besök varje dag. De blir också vaccinerade. Det har ju gått väldigt fort här både med vaccinet och häromdagen så godkände EU det första vaccinet från Pfizer-BioNTech. Alltså, vad säger du om hela den här processen som du och andra är involverade i nu kring vaccinet? Det har varit en fantastisk resa. Det sades ju i början på året att det skulle ta åratal eller till och med 10 år innan det skulle få fram ett vaccin. Nu har det tagit liksom 10 månader. Och det är ju tack vare ett enormt samarbete, en enorm mobilisering av
både privata och offentliga aktörer och en del risktagande både från näringslivet och från det allmänna. Så att jag tror att vi kommer titta tillbaka på det här och säga oj, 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 hur kan vi lära oss av det här? Kan vi jobba på det här sättet eller andra saker? Till exempel att få fram nya antibiotika eller i säkerhet, absolut för att vara redo för kommande pandemier, för det här är ju inte sista gången vi ser något sånt här. Mm. Ekonomier, lamslagna, sjuka och avlidna och så vidare. Vad kommer det att innebära på sikt att vaccinationerna nu kommer igång både här i Sverige och runt om i EU idag, skulle du säga? Ja, det kommer ju gradvis nu, så kan man ju då börja släppa på restriktioner, och det är ju självklart då så då att de som bor på äldreboendena kan ju börja röra sig mer fritt och man kan få besöka dem där och så vidare. Och sen när vi kommer vidare med hälso- och sjukvårdspersonal som kommer som nästa grupp, så blir det ju betydligt lättare att återgå till det normala, och sen kommer vi från april och framåt att kunna erbjuda alla vuxna svenskar att vaccinera sig, och därefter så kan vi ju, vi blir inte av med det här helt och hållet, men det är klart att många av restriktionerna kommer att försvinna, och det kanske kan bli så att till sommaren så kan man göra sin sommarsemester i alla fall, som man inte klarar av i år. Mm. Det var lite tveksam tidigare kring logistiken, att det skulle hinna få fram vaccinerna. Hur ser det ut idag? Är du fortfarande lite oroad att det kanske ändå tar lite längre tid, eller hur ser det ut skulle du säga? Nej, jag har ju sett nu senaste veckorna här hur det har skett en kraftsamling. Jag menar, våra regioner är ju duktiga på att organisera sånt här. Vi hade ju till exempel nu på hösten här vaccination av 2 miljoner svenskar mot influensa mitt under pågående pandemi. Så att när det väl gäller så klarar man ju av det här. Jag tror att det var ju inte för bara en månad sedan eller så när vi såg att de här vaccinerna fungerar, att de är så effektiva och de är säkra. Det var nog inte förrän dess som jag tror många sa att oj, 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 nu händer det här. Och då har man ansträngt sig väldigt mycket, så att jag tycker det ser ut som att man är väldigt väl förberedd just nu. Mm. Vi väntar alltså på bilder och att den första personen på boendet i Helsingborg ska få sin spruta i armen här. Vi ser bilderna just nu. Hur ser det ut i resten av Sverige skulle du säga? Är det väl förberett? Det är väl förberett. Jag har hört vaccinsamordnare, jag har ju kollegor som också heter vaccinsamordnare som jobbar ute i regionerna. Jag har hört personer från norr till syd som har sagt att de är redo att köra idag. Det är ju liten skala idag. Det är ju knappt 10 000 doser som kommer till Sverige. Och sen så kommer vi igång med betydligt större leveranser redan från imorgon faktiskt. Och sen är det hela Europa faktiskt. Jag får nu en stridström av meddelanden här från mina kollegor runt om i Europa att man har kommit igång nu på förmiddagen. Mm. Vi har ju sett också bilder på olika ledare från alla håll och kanter. Jag tror du själv nämnde Maltas statsminister. Vad betyder det här att många också visar upp sig när de får sprutorna så här? Som dessutom Gun-Britt Jonsson här, 91 år, som sa att hon absolut ville ta sprutan och att det gick bra och att det inte kändes någonting. Vad betyder det skulle du säga? Ja, alltså det är intressant det där att i vissa länder så väljer man alltså att låta då sina kändisar och före detta presidenter och premiärministrar och så ta det här vaccinet först. Det tror jag har att göra med att det finns en viss skepsis i större andra länder än i Sverige till det här med vaccin. Så att då blir det liksom naturligt att ens förebilder och ledare går först, så kan det få folk till att vaccinera sig mer. Jag tror inte att det funkar liksom inte i Sverige. Det skulle inte sett så bra ut om det var ministrar och kändisar som fick vaccinet först, utan det var bra att Gun-Britt fick det. Och